Jag flyttade till Los Angeles på grund av mycket på grund av min dotter Erika som nu ska bli barnstjärna. Det är lite prinsessrum över det hela. Hon älskar sina Barbie-dockor och vad som är lite lyxigt är att hon har sin egen TV här och här är ett ganska unikt badrum. Badkaret är ju helt otroligt. Sen har du också fönster som man kan se ut över lilla trädgården. Här har vi bubbelbad. Här kan man sitta vet du, på kvällarna innan man lägger sig. Det gillar jag. Tusse då, gillar du det här? Gillar du det där? Ja. Här har vi öppen spis. Det älskar jag för det har man inte ofta i New York. Nu ska vi få träffa någon här. Hej mamma! Ser du vem som är här då? Ser du kissen? Vad söt han är. Ja, visst är han söt. Jag kan inte låta min mamma sitta hemma i Sverige och dö ensam i den miljön på demensboendet. Där hon fick sitta instängd. De låste in henne på de rummen där. Utan jag tog med henne för att rädda livet på min mor. Jag älskar dig mamma. I love you. Thank you. Jag anser att det är början till vållande av annans död. Och det är mycket, mycket allvarligt.